Välkomna till kvällens föredrag som är ett arrangemang av Förbundet Humanisterna i samarbete med ABF-huset. Kvällens föredragshållare är Karim Jebari som är doktorand i filosofi vid KTH. Karim kommer att föreläsa om evidensbaserad politik som i korthet kan sägas vara att tillämpa den vetenskapliga metoden på politiskt beslutsfattande. Efter hans föreläsning så kommer Karim prata och samtala om det här ämnet ihop med Bengt Westerberg. Bengt är idag bland annat styrelseledamot i Förbundet Humanisterna. Han har tidigare varit partiledare för Folkpartiet och socialminister. Efter det samtal så har vi tid också med lite publikfrågor. Och vi räknar med att hela kvällen kommer ta 1,5 till 2 timmar. Än en gång välkomna och varsågod Karim. Tack så mycket. Och jag vill säga att jag är oerhört glad över att få vara här. Och det känns som en jättestor ära att ha en sån fantastisk opponent som jag respekterar djupt. Ja, det här känns jättekul verkligen. Det här är också ett ämne som ligger mig väldigt nära om hjärtat. Okej, så evidensbaserad policy. Vad är det här? Vilka svårigheter finns det? När kan vi börja? Men man kan säga så här. Det här låter ju väldigt vagt. Så om jag ska försöka ställa en fråga och sen försöka besvara den, så att vi kan få ett bättre grepp om vad jag ska försöka prata om, så skulle frågan lyda så här. Vetenskapen har visat sig framgångsrik i att förstå och lösa många mänskliga problem. Hur kan vi använda vetenskapen till att förändra eller utforma våra samhällen? Och premissen är här att världen består av saker, består av ting och energi, och världen är naturlig kan man säga, och samhället är en del av världen. Samhället består av människor och tankar och saker, och alla de här sakerna lyder under naturlagar. Och eftersom vetenskapen är ett sätt för oss att genom att förstå naturlagarna också förändra världen så att vi löser de här mänskliga problemen, att då skulle en vetenskapligt grundad policy också kunna göra det här. Om vi bara förstod naturlagarna som reglerar samhällets förändringar, då skulle vi kunna använda de här lagarna och därmed också kunna utforma samhället som var bättre. Så vi måste fortfarande förstås ha en diskussion om vad ett bra samhälle är, och det kan inte vetenskapen svara på, anser jag. Men givet att vi vet vad vi vill i samhället, så kan vi använda vetenskapen till det. Och det här är förstås ingen ny tanke. Om jag får namedroppa lite grann, eller lägga det i en idéhistorisk kontext, som man säger i akademin, så kan man gå tillbaka till en arabisk-andalusisk filosof som heter Ibn Rushd, Averroes på latin, som hade en idé om varför civilisationer uppstod och föll. Han menade att det här berodde på någonting han kallade för hudna, som är en civilisations sammanhållning. Moraliska, samhällsmässiga, psykologiska sammanhållning. Han menade att när den sammanhållningen kunde stärkas till exempel av en religion eller en bärande samhällsidé. Men när den sammanhållningen brister, då kan ett oerhört rikt och sofistikerat samhälle bli sårbart för en attack utifrån. Från mindre rika och mindre sofistikerade barbarer. Och han menar att det här var en förklaring till romarrikets fall. Och också en förklaring till att araberna var oförmögna att försvara sig mot mongolerna. Och det här är ju, det är en oerhört elegant teori. Den är förstås falsk, men den är väldigt tilltalande. Just därför att den förklarar ett fenomen i oerhört enkla termer. Och den ger oss också väldigt tydliga rekommendationer om hur vi bör handla för att förebygga, om vi nu vill förebygga det här civilisationens fall. Vi bör stärka civilisationens sammanhållning.
Karl Marx var en annan människa som hade storslagna idéer om samhället och försökte förstå samhället vetenskapligt just för att kunna förbättra tillvaron. Karl Marx hade en teori som inte bara kunde beskriva varför ett samhälle övergår till ett annat samhälle, varför feodalism blir industrialism och till slut kommunism. Men han hade också en teori som kunde förklara hur man kan förändra samhället så att det blir bättre, så att det blir mer rättvist, så att människor blir lyckligare. Och den här teorin tillämpades ju och kanske inte så framgångsrikt. Och jag tror att många av de här misslyckanden berodde inte nödvändigtvis på teorin utan på olika problem i tillämpningen. Men jag tror också att det står klart för oss idag att samhället är faktiskt mer komplicerat än vad Marx trodde. Eller än vad någon, även liksom om man tar hänsyn till de vidareutvecklingar som gjorts i modern tid. Okej, så vad är problemet? Varför har vi inte, om det här är en så gammal idé, varför har vi ännu inte lyckats med detta? Ja, jag skulle vilja säga att det finns många olika faktorer till att det här är ett problem. Och man kan säga att alla de här sätten som jag kommer säga nu, det är ett sätt att uttrycka att samhället är komplext. Väldigt många faktorer kan påverka ett utfall. Varför följs romarriket kan vi fråga oss. Och alla har ju sin egen hobbyteori, det var barbarerna, det var kristendomen, det var sammanhållningen och så vidare. Men sanningen är att det inte finns en förklaring till att romarriket föll. Det finns inte heller en förklaring till att romarriket inte föll 100 år innan. Utan det som gjorde att romarriket föll eller inte föll när det inte föll, det är oerhört mycket mer komplext än en typ av förklaring som jag kan ge här idag. Och det här är någonting som stör oss människor oerhört mycket. Eller hur? Vi vill alltid veta, när någon frågar varför hände det där, då vill man att någon ska säga, jo därför att. Men någonstans här inne så vet vi att alla de här därför att förklaringarna, det är liksom kvalificerade gissningar eller lögner. Så det finns ingen därför att förklaring på något samhällsfenomen överhuvudtaget, skulle jag vilja påstå. Det kan finnas något väldigt speciellt undantag, men generellt sett så finns det inte sådana. Och vi kan närma oss den här samhällsvetenskapliga komplexiteten på olika sätt. Vi kan förstå den i olika termer. Ett sätt att förstå den på det är att det finns väldigt många, alltså de kausala sambanden, orsakssambanden mellan en händelse och det som föregick den händelsen är väldigt många. Ett annat sätt att säga det här på det är att samhällsutvecklingen domineras av väldigt plötsliga och överväldigande händelser. Alltså vi tenderar att vilja tänka på samhällsutvecklingen som stabil och inkrementell, alltså att samhället förändras lite i taget i en slags snygg kurva som går uppåt så här, eller neråt, eller ja, beroende på om man är optimist eller pessimist. Men vi tänker i alla fall att det liksom rör sig jämnt. Men om man kollar på världshistorien så har det inte varit särskilt jämnt. Det är några få händelser som har definierat 1900-talet. Det var spanska influensan, krigen, stora språnget framåt, murens fall och så vidare. Det är de här händelserna som gör historien, inte det som händer mellan de här händelserna. Eller, även de bidrar förstås också, men den stora delarna i samhällsförändringen kommer i de här plötsliga, våldsamma och extremt snabba förändringarna. Och grejen är den att vi är notoriskt dåliga på att förutse de här förändringarna. Man kan läsa i dagböcker, tidningsartiklar, börsanalysrapporter, veckan innan andra världskriget. Det är ingen som har en susning om att andra världskriget ska bryta ut. Och det här är ju svårt för oss att förstå. För oss är det så självklart
att andra världskriget det var liksom, det fanns en nödvändighet i att det ägde rum. Det är det vi har fått lära oss. Därför att det fanns de här orsakerna. Men så framstod det inte för människor innan kriget bröt ut. Så det är ett annat sätt att uttrycka den här idén om att samhället är komplext. Slutligen vill jag också sätta fingret på en annan sak. För en av de här faktorerna som påverkar samhällets förändring är ju enskilda individers handlingar. Det är inte bara de som påverkar historien. De materiella förutsättningarna påverkar också. Jag är ingen antimarxist i den bemärkelsen. Men jag har svårt att tro att världshistorien hade sett exakt likadan ut om inte Hitler, Stalin och Mao hade existerat. Eller om de hade varit annorlunda personer. Alltså haft andra personligheter. Så jag tror att givet att enskilda människor kan i vissa fall få ett enormt inflytande för en samhällelig förändring. Och att enskilda personers handlingar är extremt svåra att förutse. Då känns det som att hela den här idén om evidensbaserad politik, evidensbaserad policy, där vi med vetenskap ska försöka förstå samhällsförändringar och med vetenskap utforma samhälleliga interventioner, den tycks dödsdömd. Dödsfödd. Så nu är alla väldigt ledsen. Men jag tror att ett steg till att formulera en evidensbaserad policy, eller det första steget tror jag att vi måste ta, det är just att försöka förstå hur svårt det är och försöka förstå hur komplext samhället är och att vi inte kan komma och tillämpa våra teorier hur som helst. De samhällsvetenskapliga teorier vi har idag är extremt begränsade. I bästa fall kan de ge oss en förklaring av vad som har skett. Men så vitt jag vet så jag känner inte till någon samhällsvetenskaplig teori som kan på ett pålitligt sätt förutsäga framtiden. Demografi kanske, men liksom, om man kollar på ekonomi, samhällsvetenskap, sociologi, ingen av de här teorierna kan säga oss hur kommer samhället se ut om 20 år. Så jag tror att det första steget är att inse att de teorier vi har liknar inte alls de vetenskapliga teorier vi har om kemi, om fysik, om biologi. Därför att de vetenskapliga teorierna vi har, de kan inte bara förklara vad som skedde, de kan också göra förutsägelser. Med hjälp av en fysisk teori så kan vi förutsäga hur en missil kommer att hur den kommer att landa när den väl har trätt in i atmosfären och så vidare. Men vi kan inte göra den här typen av förutsägelser med samhällsvetenskapliga teorier. Helt enkelt därför att samhällen är betydligt mer komplexa än missiler. Okej, så vad är lösningen? Men jag tror att första steget är då att inse att väldigt mycket av de samhällsteorier vi har är inte särskilt... de är intressanta, men de är oerhört tidiga i sin vetenskapliga fas, så att säga. Men det andra sättet som vi kan komma runt det här problemet på, det är att lära oss från medicin. Några av er kanske har läst mitt blogginlägg. Jag skrev ett blogginlägg om detta för ett tag sedan. Men inom medicinen så är det numera, sen ganska nyligen faktiskt, ett krav att om du ska släppa en medicin på marknaden, då måste du först ha testat den på människor under vad som kallas för action guiding conditions, eller som jag kallar för action guiding conditions. Eller, när jag skrivit här, handlingsvägledande experiment. Och hur är ett handlingsvägledande experiment och hur skiljer det sig från andra typer av experiment? Jo, handlingsvägledande experiment handlar om att testa
ett experiment där utfallet av experimentet är den önskade förändring vi vill se. Så om vi tar exemplet med mediciner. Det förväntade utfallet av att ge sig antibiotika till människor som har någon infektion är att de ska bli friska. Eller? Så det är det förväntade utfallet, och det är också det förväntade utfallet i experimentrummet. Och det är också så att interventionen som vi ägnar oss åt i händelsevägledande, handlingsvägledande experiment är identisk med den intervention vi avser att använda i verkligheten. Men det menar jag att det vi ger till patienter i labbet är precis samma preparat som vi kommer ge till patienterna utanför labbet. Så vi använder oss samma intervention och vi studerar samma utfall. Till skillnad från till exempel andra experiment som också är väldigt viktiga att göra inom medicin, där vi testar till exempel testar olika mediciner på råttor, på genetiskt manipulerade råttor, där man till exempel har slagit ut immunförsvaret. Så den här typen av experiment kan visa oss någonting intressant om den här kemikalien. Den kan visa oss någonting intressant om råttans metabolism eller någonting annat. Men den information vi kan få från den här typen av experiment kan vi inte direkt tillämpa i att producera en medicin. Eller det vore ansvarslöst att göra det i alla fall. Det är därför vi behöver så kallade handlingsvägledande experiment. Det som också är intressant är att handlingsvägledande experiment ger oss väldigt dålig teoretisk kunskap. Därför att de handlingsvägledande experimenten, deras syfte är att visa att en given intervention, till exempel att ge någon en viss medicin, ger ett visst utfall. Till exempel att någon som hade en infektion blev frisk. Vi kan inte utifrån den typen av experiment generalisera. Just därför att de är så specifika. Det är därför vi till exempel inte kan generalisera utifrån att en medicin är har rimliga bieffekter för en vuxen. Utifrån det kan vi inte dra slutsatsen att den också kommer ha rimliga bieffekter för ett barn. Vi måste testa barnet. Vi måste ha ett experiment där vi har en liten människa eller ett barn. Så på det sättet så är handlingsvägledande experiment är dåliga på att ge oss teoretiska insikter. Relativt dåliga i alla fall. Men det är inte det som är syftet. Syftet med handlingsvägledande experiment är att ge oss kunskap i vad som faktiskt funkar. Och jag föreslår nu att vi ska börja ägna oss åt den här typen av experiment i samhället. Varför ska vi göra det? Jo, dels därför att våra teorier är så pass dåliga om samhället. På samma sätt som våra teorier om människokroppen fortfarande är så pass bristfälliga. Att vi inte kan känna oss trygga att utifrån ett teoretiskt resonemang uppfinna ett nytt läkemedel och börja ge det till folk. Vi måste testa det. Jag tycker att samma resonemang går att tillämpa på politik. Våra politiska teorier är alldeles för dåliga för att vi ska veta vad en specifik intervention leder till i det här specifika samhället, den specifika kontexten. Så har man, är det här en helt ny idé? Har man gjort det här tidigare? Ja, det börjar hända redan. Inte minst inom folkhälsoarbetet så har man gjort en del sådana här experiment. Och det är förstås ett gränsland mellan medicin och politik. Jag kan nämna ett stort experiment som gjordes i Afrika. Där man testade om omskärelse av män ledde till en reducerad smittorisk av HIV/AIDS. Och vad man gjorde då, det var att man valde ut en stor grupp män. Och sen randomiserade, det betyder att man lottade ett visst antal av de här männen. Och de som vann, eller ja, beroende på vad man tycker, men de som blev utvalda då i det här lotteriet fick genomgå den här proceduren, omskärelse. Och de som inte vann
blev en kontrollgrupp. Så man följde dem helt enkelt. Och sen kunde man studera vad som hände under tiden som gick. Och vad man kunde konstatera var att trots att de omskurna männen hade ändrat sitt beteende, de blev mindre försiktiga med att använda kondom, så var antalet nysmittade i den gruppen lägre än i den andra gruppen. Och skillnaden var så pass stor att man kände sig tvungen att avbryta studien i förtid och omskära resten av männen då förstås. Så den första, ja, man har gjort flera sådana här studier. Första studien blev hårt kritiserad, så en ny studie gjordes som, jag vet, inte har kritiserats på samma sätt. Ett annat exempel på när man använt den här tekniken har varit i att säkerställa malarianäts effektivitet i att förebygga nysmittade i malaria. Vad man har gjort då är att man har valt ut ett visst antal byar och igen på ett slumpmässigt sätt valt ut några av de här byarna. De byarna som har valts ut fick då malarianät. Jag tror att det var ett nät per familj eller någonting sånt. Eller ja, ett visst antal nät per familj. Och sen följde man upp det här ett år senare, och tre år senare, och fem år senare. Och väldigt många av den här studien har repeterats, gjorts i många olika typer av klimat, många olika typer av samhällsstrukturer, många olika typer av i landsbygd och i mera tätorter. Och sammantaget så är evidensen ganska robust. Att malarianät är ett extremt kostnadseffektivt sätt att förebygga malaria. Alltså, låt mig understryka det här, för det här är ganska revolutionerande. Vi vet att malarianät funkar i att minska malaria, och vi vet också att de funkar i att rädda människoliv. Och grejen är den att vi kan inte säga samma sak om det mesta av den bistånd som Sverige har idag. Alltså, det finns en möjlighet att Sveriges bistånd räddar fler liv än vad det dödar. Eller så kanske det går plus minus noll. Vi vet inte. Det finns väldigt, väldigt lite evidens för vad som funkar och inte funkar. Nu hårdrar jag lite grann. Det är klart att det finns vissa grejer som har en bra track record som det finns, som vi vet funkar. Till exempel vaccineringskampanjer. Men det finns väldigt lite evidens för vad som funkar i biståndet. Och det finns också väldigt lite evidens för det mesta inom politiken. När Anders Borg säger att jobbskatteavdragen leder till fler jobb, så är det här ett resonemang som man härlett utifrån en teori. Alltså enligt nationalekonomisk standardteori så bör en lägre arbetskraftskostnad också leda till att arbetsgivare vill anställa, och om man får behålla mer av sin skatt så borde det vara så att folk är mer benägna att jobba. Men grejen är den att vi vet inte om det här stämmer i Sverige idag. Det stämmer allt annat lika i en situation där vi gör väldigt många antaganden om människors preferenser, om människors skills, färdigheter, om människors och så vidare. Men vi kan inte veta att det stämmer att jobbskatteavdraget kommer leda till fler jobb. Och eftersom vi har tillämpat jobbskatteavdraget över hela landet, så kommer vi aldrig kunna veta det heller. För anta att arbetslösheten störtdyker nu. Kan vi säga att det var jobbskatteavdraget som gjorde det? Nej, vi kan inte det. Anta att arbetslösheten skjuter upp i höjden. Kan vi säga att det var jobbskatteavdraget som gjorde det? Nej, vi kan inte göra det heller. Så länge som politiken inte vill göra experiment för att testa politiska förslag, så kommer vi aldrig veta vad som faktiskt funkar. Problemet som jag ser det är att nu har jag verkligen frångått helt mitt manus, men det kanske inte spelar så stor roll. Problemet är att det finns väldigt få incitament för politiker att vilja göra experiment. Politiker ska vara beslutsamma, de ska veta vad som är rätt, de ska lita på sin magkänsla och sen ska de köra på.
Och det är klart att om man har ett, om man driver igenom ett förslag och har ett vettigt experiment, då kan det ju faktiskt bli så att det visar sig att det här förslaget inte funkade. Eller att det fanns andra förslag som hade funkat mycket bättre. Och det här är en situation som jag tror att många politiker gärna undviker. Så det här är ett problem. Okej. Ja, jag ska stanna alldeles strax, men jag kan bara föregripa en invändning här som jag känner, eller som jag har fått i andra sammanhang. Och det här med ideologi eller etik, och jag nämnde det kort i början här, att vetenskapen kan ju inte säga till oss vad vi bör göra, vad ett gott liv är eller vad ett gott samhälle är. Och även om det finns samtida personer som tycker att vetenskapen visst kan säga de här sakerna. Sam Harris är ett exempel på det, som har gett ut bok här på Fritanke förlag. Så håller jag med om att vi inte där än. Vi har ingen etisk vetenskap. Vi kan inte veta vad ett gott samhälle, vi kan liksom inte komma fram till vad ett gott samhälle här är genom att tillämpa psykologi och lite fysik och lite kemi. Det funkar inte så, inte än i alla fall. Men däremot, så jag tror att vi är väldigt ense om vad som är önskvärt i olika typer av fall. Utan att vi behöver ha den här yttersta teorin om vad ett gott samhälle är. Till exempel, de flesta av oss anser att det vore bra att minska förekomsten av ohälsa i Sverige. Det här är ett mål, tror jag, som ingen egentligen är emot. Så som vi har ett mål som vi alla är överens om, alla människor, alla politiska partier, då anser jag att det inte finns några goda skäl att inte använda sig av en vetenskaplig metod för att ta reda på, men hur gör vi det här bäst? Det är så att få negationer. Vad sa att vi har goda skäl att använda oss av vetenskapliga metoder för att ta reda på hur vi gör det här bäst? Ett annat sånt exempel är biståndspolitiken. Vi vill att biståndspolitiken ska reducera fattigdom och främja utveckling. Sen är det lite oklart vad utveckling betyder, men ja, det ska liksom göra livet bättre för folk som är fattiga i de här fattiga länderna. Då tycker jag också, även där så har vi, det är väl bara ta reda på vad som funkar och göra det. Jag kan ta ett tredje exempel, försvaret. Vissa kanske är pacifister, men jag tror att alla är med om att så länge vi har ett försvar så vill vi att försvaret ska kunna skydda det här landet mot främmande makter. Det ska också kunna undsätta lokalbefolkningar i händelse av katastrof. Och några, däribland jag, anser också att försvaret ska kunna ha någon slags, kunna liksom fungera fredsbevarande under FN-flagg och så vidare. Att den kapaciteten ska finnas. Men då kan man fråga sig, om vi skulle bygga en organisation från grunden som ska uppfylla de här tre målen, skulle det se ut som försvaret ser ut idag, liksom, när nästan alla är liksom åldringar? Och du har en... Ja, okej, det finns många problem. Men ni fattar vad jag menar. Att i många, vad gäller många institutioner, vad gäller många politikerområden, så finns det en bred enighet över de politiska blocken. Och i de här fallen så är det bara att köra. Okej, ja, jag stannar där. Kan vi sätta oss här? Ja, jag tänkte det. Jaha. Ska jag ha den här på? Sådär. Jag heter alltså Bengt Westerberg och jag har en del av er så gamla som kommer ihåg det, men inte alla kanske. Jag var politiker fram till för 20 år sedan ungefär då jag lämnade politiken. Men sen har jag gjort en del annat, bland annat engagerat mig i humanisterna. Men jag har gjort ett par saker som jag blev lite påmind om när du pratade. Jag är ordförande i något som heter Institutet för framtidsstudier och där tänker vi naturligtvis mycket på sånt här om politik för framtiden. Och sen har jag dessutom under ett antal år varit ordförande i någonting som heter IMS, som var Institutet för metoder i socialt arbete, och det handlade just om det här med att försöka hitta evidensbaserade metoder i socialt arbete på samma sätt som man har gjort i medicinen. Så att jag har varit inne lite på de här frågorna som du har tagit upp. Jag tänkte bara kommentera lite grann och sen kan vi väl ha en dialog du och jag, och sen släpper vi in er i publiken också så småningom.
Men det är viktigt, tycker jag, att understryka det Karim framhöll i början, att vi talar om väldigt komplexa system. Och svårigheten när man ska komma på hur man ska påverka de här komplexa systemen, det är att i vilken tråd man än drar i, vad man än gör, så är man väldigt osäker på hur det där kommer att påverka det komplexa systemet. Det kan få helt oväntade effekter ibland. Ibland kanske man har tänkt sig att en viss skatteåtgärd, du var inne på det här med jobbskatteavdrag, tänker man sig till vissa mekanismer som det påverkar, och så förväntar man sig att det ska bli vissa effekter. Men i själva verket så uppstår andra effekter också. Och just när det gäller det här med sänkta skatter, så vet jag att det finns två effekter som delvis motverkar varandra. Får man sänkt skatt, så kan man naturligtvis känna att nu får jag mer betalt när jag jobbar, så nu jobbar jag lite mer. Men man kan också säga så att nu får jag mer pengar över för det jobb jag gör, så nu kan jag dra ner på arbetstakten lite grann. Och vilken av de här två effekterna, det kallas substitutionseffekten och inkomsteffekten på ekonomspråk, vilken som väger över, det vet man inte. Det där kan det kanske slå jämnt ut, och då får man ingen effekt alls, eller också vi överväger den ena eller andra effekten. Och då kan man alltså få antingen mer arbete eller mindre arbete. Och vad effekten blir, det sånt där är alltid väldigt svårt att säga. Det beror på att det är ett komplext system där en och samma åtgärd skickar ut olika signaler i systemet, och vilken som överväger i slutändan, det har vi svårt att uttala oss om. Så det där är grundproblemet, kan man säga. Men sen håller jag inte riktigt med dig. Du presenterade det här som om det var en ny tanke, även om du åberopade gamla araber som hade tänkt ungefär samma sak. Men att det ändå skulle vara lite nytt nu att använda vetenskapen i politikens tjänst. Och det håller inte jag med om, för det tycker jag faktiskt att man har gjort under väldigt lång tid egentligen. I Sverige har vi en gammal tradition av offentliga utredningar. Och syftet med de här utredningarna, det är just ofta att använda vetenskapen i politikens tjänst. Det vill säga försöka, om man är överens om målen som du hade exempel på mellan de politiska partierna, så försöker man hitta just de rätta sätten att nå målen. Problemet är att man inte alltid är överens om målen. Och ibland så kan man tolka också effekten av åtgärder på olika sätt. Men den där ambitionen, den finns ändå. En av de första riktigt stora utredningarna som tillsatts i Sverige, det var i början på 1900-talet, då vi hade väldigt många svenskar som emigrerat till USA, framförallt i USA, men även en del andra länder. Och då började man fundera på vad berodde det här på? Vad var det som gjorde att de övergav Sverige och stack till ett annat land, gav sig ut på äventyrliga färder över Atlanten och sådär. Och då tillsatte man en utredning som höll på i flera år, presenterade ett betänkande eller flera betänkanden, flera tusen sidor. Leddes av en man som heter Gustav Sundberg, som just var statistiker från Uppsala universitet och alltså en mycket framstående vetenskapsman. Men när man, jag har nu inte läst alla de här tusen sidorna, utan bara läst om den här utredningen. Men det gäller många andra utredningar som görs, att man upptäcker att det inte är alldeles lätt att ens med vetenskapliga metoder förstå varför människor gav sig av till USA. Och det beror ju på att när man ser en sak, när man vidtar en åtgärd, då försöker man se vilka effekter får den här åtgärden. Det kan man ibland ändå få ett hyggligt begrepp om. Men här var det tvärtom. Vi såg ett beteende och skulle vi se vad var orsaken till beteendet. Och då upptäckte man ofta att det finns väldigt många olika orsaker till att den här händelsen inträffar. Det är många faktorer som har bidragit till det. Du var inne på det också i analys. Men det finns som sagt var väldigt många exempel på det här att politiken har tagit vetenskapen i sin tjänst. Du hade ett exempel på slutet där med hur man kan förbättra folkhälsa. Och jag håller helt med om att det är någonting som naturligtvis alla politiker står bakom. Det finns ingen som ställer sig upp och säger att vi är emot bättre folkhälsa. Och där använder man också ofta vetenskapliga metoder för att försöka komma på vad man ska göra. Men sen är det naturligtvis alltid till slut en diskussion ändå om vilka åtgärder får störst effekt, och en del saker som vi vet skulle påverka folkhälsan positivt, det kanske vi inte vill göra ändå, därför att det finns andra positiva saker med det. Alltså vi är ganska säkra på att folkhälsan skulle bli bättre om vi drog ner kraftigt på alkoholkonsumtionen i samhället. Men där är det många som tycker att det är ganska gott med ett glas vin, inte bara ett halvt glas rött om dagen som lär vara bra för hjärtat, utan vi dricker lite mer ibland. Trots att vi vet att det inte är bra för folkhälsan. Så att det finns såna här andra effekter utav det vi gör som väger in också. Så även om politiker kommer fram till det här med att alkohol, minskad alkoholkonsumtion skulle vara väldigt positivt, så är vi många som ställer oss upp och säger att vi vill ta det lite försiktigare med det. För vi ser värden i det här med alkoholkonsumtion.
Så det är den typen av konflikter också som inträffar och gör att det inte är alldeles lätt det här att bara tillämpa vetenskapen på de politiska åtgärder som man ska vidta. Sen vill jag också säga att det pågår ju faktiskt experiment hela tiden. Jag håller med dig om att kanske skulle vi ha lite mer av kontrollerade experiment där vi väljer ut försöksgrupper och jämför med kontrollgrupper. Det gör vi ganska sällan av olika etiska invändningar som man har mot det. Men visst skulle man kunna göra det ibland. Ibland tycker jag vi har haft en benägenhet i Sverige att vi vill genomföra en reform. Och så sitter man och klurar och tänker och så kommer man fram till att nu ska vi genomföra den här reformen överallt i hela Sverige på en gång utan att ta reda på vilka effekterna blir. Man genomförde en sån reform när det gällde matematikundervisningen i skolan i början på 1970-talet och införde någonting som kallades mängdlära som man hade fått för sig att det var det bästa sättet att lära ut matematik. Och det var totalt misslyckande och efter några år fick man överge det. Men om man nu trodde man har kommit på detta geniala system kunde man inte ha vågat prova det på två ställen i Sverige eller något sånt där och se vilka effekterna blev. Nej, säger man, då hade ju några fått ett försprång framför alla andra om det verkligen var en sån bra metod. Så måste man experimentera med allihop istället. Och effekten blev att några årgångar lärdes inte någon matematik därför att det fungerade inte. Och man övergick till mer traditionell matematikundervisning. I sådana här fall tycker jag att vi skulle vara lite djärvare och våga experimentera därför att vi vet faktiskt inte vilket utfallet blir. Jag såg ju någon av dina bilder på någon föreläsning så pekar du just på det där att om man gör ett socialt experiment så är det många som säger att ja, men vilka ska väljas ut för det sociala experimentet, blir inte det orättvist? Och då är det naturligtvis en viktig relevant fråga, orättvist för vem? Här trodde man att skulle vi börja undervisa några i mängdlära så skulle det vara till förmån för den gruppen. Men i själva verket hade det visat sig att de som hade fått hålla fast vid den gamla matematiken, de hade haft förmån. Det var inte det man var orolig för, utan det var precis raka motsatsen. Så man vet ju inte riktigt, när man inte har en aning om egentligen vilken metod som är bäst, då vet man inte vem det är, vilken grupp man helst ska hamna i när man gör ett sånt här experiment. Men det är det ena, man skulle kunna tänka sig göra sådana här kontrollerade experiment i lite större utsträckning än man faktiskt gör. Det förekommer. Till exempel vid läkemedelsprovning som du var inne på så testar man ett läkemedel på en viss grupp och så har man en annan grupp som inte får läkemedlet och så jämför man utfallet. Så visst finns sådana experiment också. Men sen pågår ju faktiskt experiment hela tiden i vårt samhälle. Vi har 290 kommuner i Sverige och de bedriver i många avseenden olika sorters politik. Det finns en del till exempel som satsar ganska mycket på institutionellt äldreboende men mindre på hemtjänst och andra kommuner som gör tvärtom. Och här tycker jag att vi skulle göra mycket mer för att jämföra de samhällsexperiment som pågår i vårt samhälle. Alltså när vi har en så stor variation på hur det ser ut i skolor, inom äldreomsorgen, ibland inom sjukvården och så skulle man kunna göra jämförelser. Och det har vi tagit tillvara på alldeles för lite i Sverige, den här typen av jämförelser. Jag håller på med en utredning för regeringens räkning just nu som handlar om någonting man kallar registerforskning. Och det kan användas på många sätt det här, våra stora register, alltså vi kartlägger befolkningen i Sverige på ett mer systematiskt sätt än man gör i nästan alla andra länder. Och vi har väldigt många sådana här register som skulle kunna användas just för den här typen av jämförelser. Vad har vissa interventioner lett till, vad blir resultatet av de här interventionerna? Och det där är en väldigt bra metod. Jag vet inte om ni har åkt tunnelbana på sista tiden, men det finns en sån här uppmaning till unga kvinnor att vaccineras mot livmoderhalscancer. Och det där vaccinet är just ett resultat av sån här registerforskning som vi talar om. Här upptäckte man att det fanns ett antal som fick livmodershalscancer och sen kunde man se att många av dem där hade blivit infekterade av en speciell infektion för flera årtionden sedan. Och så kunde man hitta ett samband mellan den här infektionen och cancer. Och det man nu erbjuder är alltså en vaccination mot infektionen vilket minskar riskerna för att man ska få cancer senare i livet. Och den här vaccinationen sparar ungefär 200 liv om året bara i Sverige. Och det är ett resultat av att man, när man såg de här cancerpatienterna så hade vi register där vi kunde gå tillbaka och se vilka infektioner de hade haft 20 år tidigare. Så att det här är ett exempel på hur man kan använda register för att göra vetenskapliga eller samhälleliga framsteg med vetenskapliga metoder. Och det här skulle kunna användas väldigt mycket mer än vad vi gör för närvarande. Så visst kan vi bli mer vetenskapliga i utformningen av politiken. Men samtidigt så vill jag varna för att det finns ändå gränser, och det var ju du inne på egentligen också.
vetenskapen kommer aldrig att hjälpa politiken att svara på alla frågor, och det beror just på att politik är att hantera ett otroligt komplext system. Och vi har inte vetenskapliga metoder som hjälper oss eller gör att vi kan förstå allting, alltså vad som händer i ena ändan, vad som orsakar vissa händelser i detta komplexa system. Och jag tror aldrig vi kommer dit än. Det fanns, när jag var ung för många årtionden sedan nu, så fanns det en väldig optimism om att ekonomer skulle kunna utveckla med hjälp av datorer väldigt raffinerade system för hur ekonomin fungerar. Och så kunde man finjustera ekonomin, vi kunde gå in och göra ganska små åtgärder och veta precis vilka effekter det skulle bli. Men där är man idag väldigt besviken. Det har visat sig att det går inte att skapa den typen av modeller som hjälper oss att svara på de här frågorna, precis hur alla interventioner fungerar. Men man gör sina försök. Och i regeringen till exempel har man numera vad man kallar mikrosimuleringsmodeller, där man, om man till exempel gör en skatteförändring eller en bidragsförändring, så försöker man gå in och med de här modellerna få svar på vilka effekterna blir. Och en hygglig approximation kan man säkert få om det inte är allt för komplicerade samband det handlar om. Men handlar om att styra ett helt lands ekonomi med hjälp av stimulansåtgärder till exempel, då är det betydligt svårare att förutse vad som ska hända. Det är ungefär så här med väderutsikter. Man kan få ungefärliga prognoser, men det kan också slå väldigt fel. Och ibland påstår SMO att det ska regna och det regnar inte alls. Ibland är det precis tvärtom. Och det är ett exempel på det här att förutse, även om man har massor med matematiska former och datorer och annat till hjälp, så är det ändå jättesvårt att förutse vad som ska hända i komplexa system. Så det är precis lika svårt när det gäller politiken. Ja, det var några reflektioner. Nu får du chans att replikera på mina reflektioner. All right, tack. Ja, vi var ju ens i det mesta. Ja, och det är ju precis som du säger, det är bra att du klargjorde det lite grann. Jag menar ju förstås inte att vetenskapen har varit helt frånvarande från politiken. Även om det kanske kunde tolkas så. Utan det jag efterfrågade var just den här evidensbaserade approachen. Därför att man kan säga att vi kan ju ha olika typer av skäl att tro att en viss typ av politisk intervention kommer leda till ett visst utfall. Så vi kan ha teoretiska skäl som liksom nationalekonomiska modeller och teorier säger att det här borde hända om vi gör det här. Vi kan också hämta data från observationsstudier, det du föreslår. Man tittar på de olika kommunerna. Vi ser att Skövde gjorde så här och Motala gjorde så där. Och i Skövde så dör alla pensionärer, så vi ska inte göra som dem. Någonting sånt. Så det är också en typ av information, en viss typ av evidens kan man säga. Och sen finns det ju som man kallade inom medicin då, beprövad erfarenhet. Vi har alltid gjort så här och det har funkat hyggligt, alltså kommer det funka hyggligt i framtiden. Det är också en typ av skäl att tro någonting om den här typen av interventioner, eller om att inte göra det här. Men det som är speciellt just för den här typen av experiment som jag diskuterar, det är att den ger oss mycket starkare evidens än den här teoretiska resonemangen till exempel, eller observationsstudier. Just därför att teorierna är så pass omogna och därför att samhället är så komplext att det finns väldigt många variabler som gör att observationsstudier i många fall inte räcker. Som ett exempel på det så kan man ta det här med att New York så föll brottsligheten drastiskt efter att en ny polismetod hade införts. Och där drog väldigt många slutsatsen väldigt snabbt att det berodde på den här nya polismetoden. Och sedermera så blev den här polismetoden väldigt trendig och tillämpad i stora delar av västvärlden. Och brottsligheten sjunker i stora delar av västvärlden. Och då ser man att det var den här polismetoden som går ut på att man ska haffa småbrottslingar. Men om man liksom hade varit lite mindre tvärsäker på den här typen av observationsevidens, observationsdata, då hade man kunnat studera San Francisco, som inte hade tillämpat den här polisiära taktiken och som hade sett en lika stor fall i brottsligheten. Och nu är liksom
så vitt jag förstår inom kriminologin så är det här fortfarande en oförklarat fenomen. Varför har brottsligheten liksom minskat så dramatiskt i hela västvärlden? Och alla kriminologer och sociologer har sin egen hobbyteori. Men det är ingen som har liksom vunnit, så att säga. Så jag tror att... Vad var min poäng? Jo, jag tror att den här experimentella approachen är någonting som är relativt nytt vad gäller politik. Det har förstås förekommit tidigare i såväl jordbruk som i ingenjörskonst och så vidare. Och att den här experimentella approachen ger oss en typ av evidens, en typ av skäl att tro att någonting funkar så mycket, mycket starkare än det vi har hittills haft. Så det är det som är den stora skillnaden. Men jag håller förstås med om att allting annat är viktigt och ibland så kan vi inte göra experiment. Jag menar, ja, det är oetiskt till exempel att... Men till exempel, ni känner till den caloric restriction-dieten där man liksom minskar en persons kalorintag till, vad är det, 700 kalorier om dagen. Och det leder till en förväntad livslängdsökning på 30 år, menar man. Alltså, vi kan inte göra det här experimentet med liksom folk som bor i Norrland. Det är inte okej att svälta dem för att se om det här skulle vara bra för folkhälsan på lång sikt. Så, ja. Okej, eftersom vi verkar vara så pass överens som vi är så kanske vi ska ta och släppa in er i publiken. Ni har säkert, där längst ner sitter någon och har reflektioner. Varsågod. Ja, det var du. Jo, jag undrar, du var inne på det här med den här konspirationsstudien, att det kan jämföra två kommuner som har olika system för kalorier eller någonting. Men Karin verkar mena att det ger inte särskilt stark evidens i linjen att man tycker experiment istället. Men hur tycker du ett sådant experiment ser ut rent praktiskt om det ska ge rätt resultat än att observera på förstörningen? Jag kanske ska upprepa frågan, eller hörde alla det? Jo, man, alltså han tog upp det här exemplet som jag hade på att två kommuner kan ha lite olika struktur på sin äldreomsorg. Och då är frågan, kan man inte göra då ett kontrollerat experiment istället? Hur skulle det kunna utformas om man vill undersöka det? Och det, jag kan väl börja med att kommentera att det är inte omöjligt på något sätt att man skulle kunna göra ett kontrollerat experiment där man till exempel bestämmer, lottar ut ett antal äldre som får mer hemtjänst och ett antal andra som flyttar in i äldreboenden. Och sen så jämför man de här grupperna. Man får bestämma hur stora de ska vara, hur omfattande experiment ska vara, hur länge ska pågå och sådana saker. Så att visst, det är fullt möjligt att göra ett sådant experiment. Det är bara det att de flesta upplever att det är lite omoraliskt. Det som styr vad en socialtjänst man gör i en kommun, det är ofta, förutom att man naturligtvis kan ha en viss evidens för vad man ska göra, men ofta är det ändå en övertygelse om vad som är klokt att göra. Så att det är det här med beprövad erfarenhet som spelar stor roll, men den beprövade erfarenheten leder inte alltid riktigt samma riktning, utan det kan bli lite olika skillnader. Häromdagen stod det faktiskt i tidningen att man hade gjort en jämförelse, jag tror att det var Sveriges kommuner och landsting, alltså den här organisationen som hade tittat på privata äldreboenden och kommunala äldreboenden. Och enligt den här artikeln i tidningen så påstod man att överlevnaden var något längre i de privata boendena. Varför vet vi inte. Men gör man en sån iakttagelse, då är det naturligtvis oerhört intressant att gå in och se vad kan orsakerna vara till om det här håller sig över tid, om det stämmer när man vidgar studien. Och det är ett exempel på ett sådant naturligt experiment som pågår. För det är ju lite slumpen som avgör om det finns privata äldreboende eller inte i olika kommuner, vilka som hamnar på dem och vilka som hamnar på andra. Så håller det här för en vidare iakttagelse, då är det värt att gå in och se, finns det någon skillnad i organisation, någon händertagande eller någonting annat som kan förklara en sån här skillnad. Så det är ett exempel på ett sånt här naturligt experiment som pågår omkring oss redan nu. Ja, jag vill också tillägga att jag tycker observationsstudier måste ju fortfarande göra, och det är ju förstås mycket billigare. Jag menar, det är bara att samla in data. Det är mycket dyrare att göra experiment, och det är mycket mer omständligt på massa olika sätt. Så jag är inte emot observationsstudier. Det är bara det att, och ibland så är det den enda evidens vi kan få om en viss typ av situation. Till exempel om vi behöver göra någonting nu, så har vi inte råd med experiment. Eller vi har inte tid med experiment. Så det är klart att vi måste fortsätta göra det här, men den data som vi får genom att liksom manipulera fram ett utfall gör att vi också i den här experimentsituationen kan kontrollera för massa
massa störande variabler. Låt mig ge ett exempel i den här situationen. Varför jag tror att den här typen av evidens som den här studien pekar på är ganska dålig. Det är för att, och det var du också inne på, det är för att vi vet inte om det kan finnas en selektionseffekt. Det är kanske människor som har en viss typ av sjuklighet som söker sig till äldre, privata äldrevård. Och det är kanske människor från en annan sorts sjuklighet som söker sig till offentliga, offentliga institutioner. Och det är kanske den selektionseffekten som påverkar den här skillnaden i utfall. Så länge du bara gör observationer, då blir det väldigt svårt att veta vad som gäller, eller vad som har lett till den här minskade dödligheten. Det är därför vi behöver experiment. Men det, man kan... Sen hur man gör experiment är ju förstås en skitsvår fråga. Jag menar, det här är en fråga som alla forskare i medicin brottas med varje dag. Det är jättesvårt att göra bra experiment som dels ska kontrollera för alla möjliga variabler och som också ska vara pålitliga och moraliska och allt det här. Så det är en fråga man måste ta ställning till i liksom, beroende på frågeställning och så vidare. Om man har ett tillräckligt stort material så kan man dock ta hänsyn till sådana här eventuella skillnader i rekrytering till olika typer av äldrevården. Alltså man kan eliminera andra omständigheter, ekonomisk, socioekonomisk bakgrund och sådana saker. Man kan ta bort det och se kvarstår de här sambanden även när vi eliminerat den här typen av saker som kan skilja. Men jag läste häromdagen faktiskt om ett exempel, eller något år sedan är det faktiskt nu, om ett exempel på en kontrollerad studie som är rätt intressant och som säkert de flesta av er skulle tycka var förskräckligt om det genomfördes idag. Men i slutet på 40-talet, på 50-talet så gjorde man ett vetenskapligt experiment på ett institutionsboende för utvecklingsstörda nere i södra Sverige. Man hade nämligen ställt sig frågan, är det så att socker skadar tänder? Och så matade man dem systematiskt med socker under ett antal år och så undersökte man hur det gick med tänderna och de föll sönder. Och då lagade man faktiskt inte ens tänderna utan man bara registrerade de här sönderfallande tänderna och så skrev man artiklar som publicerades i vetenskapliga tidskrifter och som sen fick betydelse för hur man bedrev tandvården. Men skulle man idag göra ett sånt experiment då skulle de flesta av er tycka att det var ju rent förskräckligt att man gjorde ett sånt experiment på utvecklingsstörda. Men det är bra att veta att det höll vi på med i Sverige i slutet på 40-talet och sen klagade vi efteråt på att Hitler experimenterade på handikappade under 30-talet. Det tyckte vi var förskräckligt, men vi var inte så mycket bättre själva. Mm. Och alltså, när man gör experiment i den här begränsade skalan, då finns det liksom inga ursäkter att inte inhämta samtycke från de här människorna. Men det är klart, om vi ska göra ett experiment på väldigt många människor, då blir samtyckesfrågan extremt komplicerad. Men vem skulle inte samtycka om man fick erbjudan på en cola? Ja, alltså vissa var ju tvungna att äta liksom, upp till ett kilo cola om dagen. Och det är ju... Även det kan man samtycka till. Svårt. Men till exempel, jag läste, det här kanske bara hittar på, men jag läste det i alla fall. Att det hade vunnit ett kemiföretag hade råkat släppa ut litium i grundvattnet i Japan. Och det här ledde till en minskning av självmorden. Och som sagt, det här kanske bara hittar på. Men det här är också så här, det här skulle vi aldrig kunna göra i verkligheten. Eller vi skulle i alla fall inte kunna inhämta samtycke från folk, bara från galningar, och då skulle det bli en selektionseffekt. Så det finns jätteknepiga moraliska... Men samtidigt kan man ju säga att vanlig politik är ju samtidigt en form av experiment där vi inte inhämtar samtycke. Eller man kan säga att i någon mån så inhämtar man samtycke därför att val är ju en form av samtyckesprocedur. Alltså om vi röstar på de här så kommer de göra A, B och C. Men många reformer som man gör har man inte gått till val på och då utsätts vi för ett experiment som är illa kontrollerat, som ofta inte leder till att vi lär oss någonting nytt och som vi kanske inte har samtyckt till. Ja, jag har en fråga och vi som såg på partiledardebatten häromdagen kunde konstatera att den mästaren som sades var ju tros- eller dogmbaserat. Det var väldigt, väldigt lite lärande inriktning. Och det ser jag som ett stort hinder för evidensbasering. Alltså det är dogmen och trossatser istället för nyfiket lärande. Och min fråga är, kan man
och i så fall hur påverka politiken i den riktning som också skulle göra politiken mer evidensbaserad? Alltså det där är en spännande fråga tycker jag, därför att om man tar den här, jag lockade faktiskt se den där partiledardebatten, så är ju en stor stridsfråga, det är ju just det här med skatterna som du var inne på. Alltså där regeringen föreslår en skattesänkning och så förväntar man sig vissa effekter av den. Och så säger oppositionen att nej, men vi vill inte ge skattesänkning utan vi vill använda pengarna till andra åtgärder, och då tror vi att de får en större sysselsättningsskapande effekt. Och det där är, man skulle ju naturligtvis önska sig att man hade någon evidens för det. Jag tror faktiskt att bägge sidor kan åberopa en del evidens för sina påståenden. Så att jag tror inte att de är helt ute och liksom bara hittar på rakt ut i luften, utan de kan nog hitta vetenskapliga rapporter som ger ett visst stöd för det de påstår. Problemet är att de vetenskapliga rapporterna, de är inte tillräckligt bra, inte tillräckligt hög kvalitet för att vi ska kunna avgöra striden. Om vi säger att man var överens om att vi vill uppnå en viss sysselsättningseffekt, vill vi få ner arbetslösheten eller öka sysselsättningen. Och sen skulle man då, det är ju ditt ideal egentligen, då skulle man undersöka då med hjälp av formler eller modeller eller vetenskap, skulle man undersöka olika interventioner, olika åtgärder, och så skulle man få, skulle komma ut som ett resultat av en ekvation att det blir si och så mycket. Men så enkelt är det inte, utan det går säkert att hitta former som ger regeringen rätt, och det går att hitta former som ger oppositionen rätt. Så att jag är lite pessimistisk om att vetenskapen ska hjälpa särskilt mycket. Men det hindrar ju inte att man har den här ambitionen. Det finns en särskild forskningsinstitution som staten har inrättat som heter IFAU, knuten till Uppsala universitet. Och de försöker just utvärdera effekten av arbetsmarknadspolitiska och utbildningspolitiska åtgärder. Men det är alltså svårt. Det kommer då spännande rapporter från det där institutet där de talar om vilka effekter vissa insatser har haft. Men som sagt var, att i det här komplexa systemet tala om att skattesänkningarna ger en viss exakt effekt och andra åtgärder ger en annan exakt effekt, det kan vi tyvärr inte få hjälp med. Så där får vi nog ändå lita på, välja att tro på vissa politiker som vi känner mer sympati för än andra. Bara kort som svar på din fråga. Jag tror att det jag har tänkt mycket på det är att jag skulle önska mig en bättre utbildad journalistkår som kan ställa politiker inför svars. Därför att jag tror att många politiker påstår att någonting stämmer. Men det stämmer utan att det faktiskt gör det. Och att det finns god vetenskaplig evidens för att det inte gör det. Och att politiker idag, jag vet inte hur det var tidigare, men kan komma undan med att säga sådana saker som att ja, men till exempel om vi tar missbruksrehabilitering där man till exempel påstår att Subutex-behandling inte hjälper folk och att folk måste skärpa sig, så att säga. Heroinister måste skärpa sig och sluta vara missbrukare och så. Och jag tror att om vi hade en journalistkår som kan säga, men vänta, det här stämmer ju inte, du ljuger ju. Då skulle också de behöva säga, okej, det jag menade inte var att Subutex inte funkar, utan det jag menar är att jag har en ideologi och en moralisk uppfattning som säger att det är missbrukarens eget ansvar att sluta. Och om han eller hon inte kan sluta, då får väl personen dö. Men jag vill inte ge den här personen medicin, därför att jag tycker att det här är ett moraliskt val den här personen ska göra. Och jag skulle vilja att de här politikerna säger det, för det är det de menar. Och inte dölja sig bakom en slags hokus pokus vetenskap. Nu var det du som sitter lite längre bak där, ja. Det är lite föregående talat, föregående fråga. För kan inte den som pratar resa sig för alla veckor? Det lät för dig, Bengt Westerberg, som att i Sverige, när politikerna är överens, då är väldigt duktiga på att inbeta vetenskapen i olika utredningar och sånt. Ja, man försöker i alla fall. Ja. Det är ju inte alltid vetenskapen svarar ens på frågor om man är överens, men man använder ofta vetenskap, ja. Vi har ju ett av i Sveriges modern tids största misslyckande, där just alla blocken är överens, men det går åt helvete ändå. Och de är överens om målet, men inte vad vi ska göra. Jag pratar om svenska skolan. Den har ju bara kraschat senaste 10-15 åren. Och alla politiker från alla block är överens om att vi ska ha en riktigt bra skola. Men samtidigt har de totalt olika åtgärder och det blir bara värre. Det borde vara ett typexempel där man applicerar mer evidensbaserade principer på att utreda hur man får en bra skola. Till exempel genom att kolla på senaste forskningen inom pedagogik och inlärning. Genom att kolla på länder som har en bra skola, typ Finland.
Och genom att göra experiment. Ja, precis. Men man kan ju samla dels pedagogiska anledningar och dels exempel från skynda. Lite olika metoder som verkar funka. Och sen sprida ut de här. Välj ut lite olika ställen i landet och göra experimenten på. Fast jag menar att det är nog precis det man gör. Det är bara det att om du åker runt på svenska universitet och pratar med svenska forskare så får du väldigt olika svar. Och det beror på att när forskare gör sina studier, vetenskapliga studier, kanske ibland experiment eller observationsstudier, då gör de ofta det väldigt begränsat. Alltså om du går igenom alla doktorsavhandlingar som är skrivna i pedagogik eller angränsande områden som skulle kunna ge svar på de här frågorna, då upptäcker du att när en forskare ska hålla på i 4 år och studera en viss fråga, då tittar de på en skola eller en klass. Och då är frågan, hur lätt är det att generalisera det till alla Sveriges 6600 skolor? Ja, det är inte helt enkelt att göra det. Så att du får väldigt olika svar beroende på att de här forskarna kanske har gjort sina experiment eller sina observationer i väldigt små sammanhang och det är svårt att generalisera. Så det där är verkligen inte lätt. Jag var nere på bok- och biblioteksmässan här för någon vecka sedan och ledde ett samtal mellan politiker som handlade om det här med läsförmåga. Det är en sån där sak som man har iakttagit nu under 20 år att läsförmågan hos svenska 9- och 10-åringar går bakåt i internationell jämförelse. Vi ligger fortfarande ganska bra till, men vår trend är bakåt och många andra går uppåt. Och det gäller till exempel också Norge och Danmark. De går uppåt trots att det är grannländer. Och frågan är ju, där skulle man verkligen kunna göra sina observationsstudier, försöka hitta systematiskt, vad kan det bero på att man i Norge och Danmark förbättrar läsförmågan hos 9- och 10-åringar medan i Sverige går bakåt? Men faktum är att vi kan inte svara på den frågan idag. Jag ringde ett antal forskare inför den här utfrågningen för jag tänkte att jag skulle komma med några speciella frågor till politikerna om det här. Men forskarna kan inte heller svara på den frågan. De säger, jag pratar med en forskare, han säger det beror på kommunaliseringen av skolan. Ja, frågar jag, hur starkt är det sambandet? Hur ser det ut? Hur vet du att kommunaliseringen av skolan har bidragit till det här? Ja, han kände på sig det. Det ligger även bland forskare på den nivån. Va? Det är otroligt svårt att hitta något exakt vetenskapligt svar på sådana frågor. Så jag önskar att du hade rätt att vi kunde bara vända oss till några vetenskapsmän och så fick vi veta hur vi skulle göra vår skola. Och det önskar nog politikerna också, men problemet är att de får inte ett bra. Och jag önskar en annan grej, en till grej. Och det är nämligen det att fler forskare ska, samhällsvetenskapliga forskare ska göra den här typen av liksom kvantitativa experimentstudier. Inom samhällsvetenskapen så har den här typen av handlingsvägledande experiment och handlingsvägledande forskning ganska låg status. Det är mycket finare att vara liksom en stor forskare som har djupa tankar om samhället och samhällets förändringar som ska förklara massa grejer. Det är inte alls lika häftigt att säga att min forskning har visat att i mellanstora svenska kommuner så kan vi minska trafikdöden med 3% om vi ändrar rondellerna så här lite grann. Eller någonting sånt i den stilen. Det är inte så hög status i den typen av forskning och det tycker jag är trist. Ja, du får en kort replik. Exempel du tog upp, det var ett praktiskt exempel på dålig vetenskap. Och det finns väldigt mycket just kvantifierad vetenskap inom beteendevetenskap och inom psykologi. Det finns ju exempel att hämta där. Och även faktiskt exempel från andra länder som har lyckats bättre med skolan. Den här svenska skolan idag kan ju inte bli väldigt mycket sämre. Så. Alltså, det kan du. Vi är ganska bra faktiskt. Även om trenderna har varit lite fel så ligger vi fortfarande rätt väl till. Så att det är inte så dåliga. Nej, det är inte riktigt. Men i alla fall, att ta in exempel och kopiera. Men man gör ju det. I Finland till exempel så vet vi att läraryrket har högre status, lärarna är bättre betalda, de har ett hårt söktryck till lärarutbildningen på finska universitet och det görs en del ansträngningar nu för att åstadkomma allt detta i Sverige, att höja lönen och så vidare för lärarna. Så att man är inte helt döv för de signaler som kommer utifrån. Nu ska vi se, nu hade vi några andra. Vi har 3, 4, 5 stycken, det är många nu. Men du är i väggen först där. Ja, jag ifrågasätter hela, precis, jag håller med på det du säger. Inte riktigt vad du säger. Och så sett att allt det här görs redan. Just när det gäller skolan, det görs redan massor med forskning. Vi har redan massor med skolor med praktiska exempel. Vi jämför med alla andra länder. På vilket sätt skulle man
kunna bidra det minsta lilla till det här på ett sätt som inte redan görs. Vi har redan en evidensbaserad politik, skulle jag vilja påstå. Det är några exempel som jag hakar upp mig på lite, var försvaret särskilt. Hur ska vi kunna göra ett experiment där vi testar att invadera delar av landet för att försöka göra en evidensbaserad försvarsorganisation? Jag tror inte att vi kan ha en mer vetenskaplig approach på egentligen något politikområde än vad vi redan har idag. När det gäller, och särskilt då tillbaka till kommunerna. På skolorna är det ju ännu mer i och med att vi har flera skolor per kommun. Men jag menar antalet experiment som utförs kontinuerligt är ju en enorm stor. Mängden data är ju enorm. Så jag förstår inte vad man ytterligare skulle kunna göra här. Vi samlar på oss några frågor så tar vi lite kommentarer sen, men vi får ju ha många nu som har begärt ordet. Då var det du, jag med gröna. Jag undrar hur evidensbaserad politik, vad skulle det ha för påverkan på demokrati? Om man inte har, om man nu är ense om en metod, varför ska man ens diskutera det då? Lämnar det utrymme för ideologi överhuvudtaget? Sen var det någon där nere, ja. Apropå båda de här två kommentarerna så tänker jag lite grann kring ideologiernas roll. Om man skulle ha evidensbaserad politik så kan jag inte skriva den. Att mycket av den forskning som görs är ju också på något sätt politiskt styrd. Man undersöker en fråga som kan ha en ideologisk klang, till exempel ökar det här personens valfrihet som då kanske är mer liberal, antagligen att det är någonting vi vill eftersträva och så vidare. Men att problemet med mycket av forskningen är att den är för smal kring vilka mått man använder. Istället för att kolla om man tar det här med alkoholkonsumtion som vi pratade om innan, så finns det ju en forskning som visar att det är skadligt rent fysiskt för människor. Och då har man ett mått där och tänker, då borde vi alltså få folk att dricka mindre. Men om man hade istället i samma forskning undersökt vad finns det för positiva psykologiska mått eller effekter av det här, om vi liksom tittar på bredare spektrum av olika interventioner, så tänker jag att ideologin får mindre utrymme. För att man jämför de här olika sakerna så kan det leda till olika ideologier. Sen var det någon till där. Ja, du stack. Och sen var det du längst. Ja, vi lade börja. Alright. Jag hade en fråga. Jag är väldigt mycket in på Karins spår. Men det jag tänker, det är just alltså hur man ska kunna genomföra det här i praktiken. Alltså för att vi ska ha en riktigt randomiserad studie där vi kan dra så att säga, vetenskapliga slutsatser om en intervention, så behöver vi så att säga, det planeras redan innan själva utvärderingen görs. Så att säga, innan vi gör en insats så behöver vi så att säga, redan planera för det. Medan alltså idag vi var inne lite på de utredningar som görs i staten idag. Nästan alla de fungerar så att man gör en intervention och sen skickar man frågan vidare till IFAU eller till någon annan myndighet, kan ni utvärdera vår insats? Hur ska vi göra för att vi ska kunna få det själva utvärderingen redan från början? Alltså behövs den här kompetensen på regeringskansliet eller vad behövs för att vi ska kunna få igenom den här typen av randomiserade studier av politisk information? Sen var det du. Ja, Hans-Ivan, är du? Ja. Impulserna till det här kommer ju från det medicinska fältet och i Sverige bedrivs ju sån här utvärdering av SBU. Och tittar man där på hur det går till, om man tar till exempel ett, inte ett faktiskt exempel men som visar hur det funkar. Om man säger att de utreder evidensen för en viss typ av sömnmedel så kan man se där hur de ju får, säg att de får in 30 forskningsrapporter. Och 25 av dem underkänns, för de är så dåliga. Och så är bara 5 kvar. Och så säger man att med det här begränsade underlaget så kan vi säga att det tyder visst ungefär på detta. Och det är ändå en situation där man prövar en viss typ av väldigt väl definierad effekt. Och en väl definierad typ av mediciner. Och ändå så är resultaten så usla inom det medicinska området. Jag håller med naturligtvis det som flera har sagt här, att vi har ju mängder av utvärderingar i efterhand. Man tar ett beslut och sen utvärderar man det. Vad man skulle önska sig är ju att
när man tar besluten ska man också ta beslut om hur man undersöker om det får den tänkta effekten. Jag var involverad lite grann i det när man började att privatisera sjukhus och läkemottagningar på landstingsnivå. Och det var ju helt bedrövligt. Det var chockerande vad lite man ägnade tid åt att utvärdera hur de besluten skulle utvärderas. Sammanfattningsvis ska jag säga att med värderingar så tror jag inte att någonsin kommer dit. Värderingarna är olika. Och vi kan gå in på det mycket sneva samhällsområden där det finns en viss upprepningseffekt. Så man kan säga att de experiment vi har gjort har relevans för de saker som man sen ska låta vara efterföljare. Och det är inte så många sådana situationer i samhället tyvärr. Det är allt för mycket som är varierande från gång till gång. Min fråga gäller konflikten mellan det politiska systemet och vetenskapssamhället. Först en liten parentes. Det finns en form av evidensbaserad politik som jag vet, åtminstone Socialdemokraterna tillämpar, jag vet inte om Folkpartiet gjorde det, där speciellt Pagrotsky var expert på att tala om man nu satsade 4 miljarder på det där reformområdet, hur skulle det slå mot vårat folk, det vill säga hur många röster skulle man vinna? Det är typ av vetenskapsskaplighet. Men min fråga just den här konflikten tycker jag är mer märkbar när det gäller infrastrukturinvesteringar. För där finns ju ganska bra ekonomiska kalkylmöjligheter att tala om den vägen, hur mycket kommer vi tjäna på i sparade liv, i olyckor, i kortare vägsträcka, än om vi satsar på den vägen. Men däremot jag har en känsla, alltså där finns bra vetenskapliga metoder, men jag har en känsla av, och det kanske Bengt kan svara på, att man använder infrastrukturinvesteringarna till att köpa röster från olika landsdelar istället. Det är frågan. Ja, ska vi ta dig också, sen kan vi köra. Jag skulle kunna berätta en erfarenhet. Jag har jobbat med statlig kulturpolitik under många år och ofta efterfrågat att vi vill ha forskning som kan hjälpa oss att göra det här bättre. Men jag har alls för ofta blivit så besviken. Och vad har det berott på? Jo, det har varit en sociolog, han kommer med sin synpunkt. Här kommer en ekonom, ja men han har sin synpunkt, här kommer en statsvetare. Och det har gjort mig lite bekymrad då. Men sen har nu faktiskt skett ett beslut på politisk nivå, så att man kan applådera dem. Men då har regeringen eller riksdagen inrättat något som heter en särskild myndighet för kulturanalys. Vad som utmärker den är att de har ett flertal forskare. Och dessa forskare ska då inte briljera var och en och tala om sin sanning, utan de ska ha ett samlat budskap till regeringen, dra slutsatser. Och till och med också så står i deras instruktion, vilket jag tycker är mycket tilltalande, de ska även kunna tala om att regeringen gör fel. Ska vi ta en sista bara för Ja, jag har det var ju tur att du fick ordet. Min fråga var, tror ni att det kommer att bli mer framkomligt att prata om jämförelser och avväganden mellan olika värden eller målsättningar med politik? Att man kan reducera den politiska komplexiteten genom att man gör praktiken mer evidensbaserad, gör mer experiment, att mer av det som idag handlar om ideologi och jämförelser mellan hur det tolkas inom olika ideologiska ramverk, istället man jobbet görs av sina experiment och så vidare, och att då kanske det blir enklare för folk att diskutera politik, som man bara säger att folk ska må bra och sen så ska det produceras här, och så är det, om man diskuterar hur man väger. Bra, nu kör vi. Ska du börja? Okej. All right, det var en fråga som frågeställaren undrade om. Har vi inte redan evidensbaserad politik, vad skulle vi ytterligare kunna göra? Jag har en lista. och jag har skrivit mycket om det här på min blogg. Men jag tycker att folk har tagit upp ganska bra exempel på vad man skulle kunna göra. För att ha en mer evidensbaserad politik.
Och jag skulle vilja kanske här passa på att bara trycka lite på det här med biståndsområdet. För jag tror att av alla de pengarna som svenska staten spenderar så är biståndspengarna, de pengarna som spenderas som skulle kunna göra störst påverkan på människors liv. Och som det är idag så ägnar vi en del av biståndsbudgeten till att ge lön till politiker. Så, men om vi tar bort, liksom, om vi använder bara pengarna som vi vet, som vi tror går till att hjälpa människor, eller som, ja, så, är det, så går väldigt mycket av de här pengarna till saker och ting som vi inte har någon aning om vad resultatet blir. Och också där målsättningen med de här pengarna är väldigt oklar. Så grundproblem, och det är därför det räcker inte med att utvärdera. Därför att du kan inte utvärdera någonting om utvärderingskriterierna är för grumliga. Så jag tycker att vi skulle kunna ta biståndet och säga så här, vad är syftet med utlandsbiståndet? Nummer ett. Och syftet ska vara någonting som är liksom begripligt. Vi skulle till exempel kunna vara att minska fattigdomen i de fattigaste länderna eller någonting sånt. Och sen skulle man systematiskt kunna ägna biståndet åt de åtgärder där vi har evidens för leder till störst reduktion av fattigdomen för pengarna. Och jag tror att, som sagt, vi har ingen aning vad det svenska biståndet gör idag. Men givet vad jag har läst så skulle Sverige på egen hand, i princip på egen hand och med de aktörer som finns idag, alltså Bill Gates Foundation, kunna utplåna malaria i Afrika på 10 år. Och det här är en gissning, men det är en gissning utifrån de bedömningar som finns av de förväntade kostnaderna att utrota malaria. Och det skulle förstås innebära att 1 miljon människor som idag dör per år skulle slippa dö. Så vi skulle kunna liksom förebygga ett Rwanda per år. Vilket är makulöst häftigt. Hur mycket vi skulle kunna göra. Så det är en sån grej där staten skulle kunna bli. Vi skulle kunna rädda 1 miljon människor liv per år. Det är inte dåligt. Okay, nästa grej var, lämnar eventuell evidensbaserad politik utrymme för ideologierna? Jag menar att det skulle ge ett mycket mer utrymme för ideologierna. För istället för att ta ställning till parti A som anser att åtgärd X leder till tillväxt och parti B som anser att åtgärd Y leder till tillväxt och där vi inte vet vem som har rätt egentligen, så skulle vi kunna välja mellan parti A som vill öka jämlikheten i samhället till exempel och parti B som vill öka någonting annat, kanske vill öka valfriheten eller vill öka jag vet inte, men och att partierna verkligen står för värderingar. Vi vill det här och vi kommer att förverkliga det här målet enligt de liksom, evidensbaserade metoder vi känner till. Så om ni vill ha jämlikhet, då är det för oss ni ska rösta. Om ni vill ha ett samhälle där kanske kristendomen spelar en viktig roll i hur vi straffar folk eller hur vi belönar folk, då finns det här partiet som tycker det. Ja. Så det tror jag skulle göra ideologierna mycket viktigare. Sen tänker jag det här på utredningar. Du nämnde att utredningar spelat en väldigt stor roll i svensk politik. Och det håller jag med om. Och jag menar, jag tror att på det sättet så har Sverige varit otroligt häftigt. Alltså just den status som utredningar haft i det här landet. Och att utredningar också under väldigt lång tid haft ett väldigt starkt en väldigt stark självständighet gentemot den politiska makten. Och det här är väl bara en anekdot eller en spekulation, men min magkänsla är att utredningsförfarandet i Sverige har blivit mer politiserat de senaste 10-20 åren. Där utredningar får mycket, får liksom svaret de ska komma fram till finns redan i frågan som de ska utreda. Och där utredarna vinklits och förhindras från att utreda olika aspekter av saker och ting. Men det tror jag är ett problem som man skulle kunna åtgärda med en gång. Genom till exempel vara mycket tydligare. Till exempel ha ett ramverk för hur en beställning av en utredning får se ut.
där man skulle kunna ha en oberoende granskare som säger att nej, men den här frågeställningen får ni inte skicka till, till Brottsförebyggande rådet, för den är alldeles för politisk. Och sen tror jag också att det måste vara också på utredarna att vara mycket tydligare med sina slutsatser. Och ibland så är det svårt just därför att frågeställningen varit så konstig. Men om utredarna var tydligare med sina slutsatser, då skulle inte de kunna missbrukas för politiska syften. För ofta så är det ju så att liksom, om man skriver en utredning, skriver man på DN Debatt när den är klar. Men det är liksom, det är ofta väldigt svårt att veta vad den här utredningen sa. Och det gör att olika politiker kan använda den här för sina egna syften. Och slutligen, kan vi minska den politiska komplexiteten med hjälp av evidens? Och jag tror på något sätt att jag kanske redan har svarat på den frågan. Så ja, jag tror det. Därför att jag tror att om vi hade mer evidens om vad som funkar. Och jag menar, det kommer inte hända imorgon. Det här är en process som måste liksom, som måste fortsätta så att säga. Men om det fanns en mycket större respekt för evidens och respekt för vetenskaplighet, då skulle vi ha mycket enklare och klarare val liksom, om de politiska alternativen. Ja, också några kommentarer. Flera var inne på det här med att man ibland vidtar åtgärder, en reform, och sen kommer man på efter några år att nu vill vi utvärdera reformen, men då har man inte tagit reda på hur såg det ut innan vi genomförde reformen. Och det där är ett ganska vanligt misstag tycker jag som man gör, att man ska utvärdera när man har kommit för långt fram i processen. Så jag håller helt med de som är inne på att när man gör en spännande intervention i politiken så bör man säga att nu ska vi också ha program för hur vi ska utvärdera den här reformen på tidigt stadium och inte komma långt efteråt. Sen pekade Hans-Ivan Bratt på någonting, du heter Hans-Ivan Bratt, ja, pekade på någonting som var, tycker jag är väldigt viktigt, det här som SBU, det, är alltså, det betyder ungefär statens beredning för utvärdering av medicinsk teknik eller någonting sånt där. De går ofta in på områden och ser vad säger vetenskapen, och går man in och tittar på alla studier som finns på ett visst område, och då konstaterar man ganska ofta, precis som du gav exempel på, att flera av de där vetenskapliga studierna är ganska ovetenskapliga, ganska dåliga. Så att det är också viktigt att vi kvalificerar vetenskapen. Så att säga. Vetenskapen är inte alltid bra. Vi kan inte svälja den hur som helst, utan det måste vara bra vetenskap för att man ska kunna tro på det. Och det exempel du gav där man hade kanske 35 studier, bara 25 var dåliga. Det är inte helt ovanligt att det är på det sättet. Så att det är viktigt att ha det kvalitetskriteriet med när man talar om vetenskap. Att det ska vara bra vetenskap. Sen var det någon här nere som tog upp det här som jag var inne på med alkoholkonsumtion. Och det du sa var egentligen det jag också försökte säga, nämligen att det kan ha flera effekter. Det kan dels påverka folkhälsan, men det kan också påverka välmåendet i samhället. Och ska man utvärdera då alkoholkonsumtion, då får man väga bägge de där sakerna. Och där är ju ingen tvekan om att det här med välmåendet har vägt ganska tungt. Det vill säga att vi tillåter alkoholkonsumtion ganska fritt, och vi har till och med gjort det lättare att komma åt alkohol och så, trots att vi vet att det har negativa folkhälsoeffekter. Och då har ju den här andra effekten, den har vägt tungt så att säga när vi har utformat den samlade alkoholpolitiken. Så det där är viktigt att tänka på det, att många sådana här saker har många olika effekter, positiva och negativa, och de måste också vägas mot varandra. Och då har man inte, det är inte alltid lätt att bara använda vetenskapliga metoder, utan där kommer värderingar och tyckande in i ganska hög grad. Ja, sen var du inne här framme på det här med infrastruktur. Alltså där, det finns ganska bra, låt oss kalla det vetenskapliga eller rationella metoder för att värdera infrastrukturinvesteringar. Man tar hänsyn till sånt som tidsbesparing och minskade olyckor och sådana saker. Nu vet jag knappt vad verken heter längre. Trafikverket heter de, det som bygger vägar nu för tiden. De gör ofta den typen av kalkyler. Men sen är det nog riktigt som du säger att ibland så spelar andra saker roll. Det vill säga man säger att vi har arbetslöshet i Norrland, alltså bygger vi vägar där även om det inte är de mest lönsamma vägarna i Sverige. Utan man vill ge jobb åt de som finns arbetslösa där uppe i Norrland. Och ibland kan det säkert vara så där också att man vill bygga någonting så där för att man vill vinna några röster och så. Det här som du sa om Pagrotsky, det var väl i och för sig vetenskap. Om han vet att det kostar 4 miljarder att vinna 100 000 röster, då är det ju
Har han det från en vetenskapligt håll så är det ju också en form av rationalitet i detta. Sen kan man ju tycka mindre om det naturligtvis. Sen tycker jag också att några var inne på det här som jag tycker är viktigt. Alltså dels att det finns olika vetenskapliga perspektiv. Jag tror det var du som nämnde det, att man kan få olika svar beroende på vilken vetenskapsman man frågar. Därför att vetenskapsmän har ofta ett ganska snett perspektiv. Psykologer, sociologer, socialpsykologer, socialantropologer, etnologer. De kan belysa till exempel främlingsfientlighet som jag har utrett åt regeringen också. Och de säger väldigt olika saker om det här. De har väldigt olika perspektiv och olika svar och sådär. Så att ska man få en uppfattning om ett så komplext problem som främlingsfientlighet, då måste man läsa allt ifrån psykologer till samhällsvetare, historiker, vilka kan ge väldigt olika svar på den här typen av frågor. Sen finns det faktiskt, någon nämnde den här, det var du som nämnde också den här institutionen eller statliga myndigheten för kulturanalys. Och det där är faktiskt en trend just nu lite grann i organisationen av staten, att man försöker att skapa den här typen av analysmyndigheter som just ska utvärdera vetenskapligt vad effekterna blir av olika politiska insatser på olika områden. Så det finns inte bara kulturanalys, utan det finns trafikanalys, vårdanalys, inspektionen för socialförsäkringar som har en liknande uppgift och möjligen ett antal andra sådana där analysmyndigheter. Och de har ganska fria händer just att gå in och se vad blev effekterna. Och de kan även komma tillbaka till en regering och säga att det ni gjorde, det hade inte alls de effekter som ni förväntade, utan det blev tvärtom i själva verket. Sen görs det numera också en hel del som man kallar öppna jämförelser. Alltså tidigare så värjdes alla kommuner mot att jämföras med varandra. Man sa att det vi gör, det är vi så speciella att det går inte att jämföra oss med några andra. Men nu har faktiskt SKL och ett antal statliga myndigheter sagt att vi bryr oss inte om de där kommunala invändningarna, utan nu redovisar vi tabeller. Vad kostar äldreomsorg i olika kommuner? Vad kostar sjukvård? Vad kostar samma typ av insats i olika kommuner? Och det visar sig då att det är en ganska stor spridning. Det kan skilja mycket mellan billigaste och dyraste kommuner i Sverige. Och även om man rensar bort extremfallen så är det rätt stor spännvidd. Och det där är ju, det tycker jag är intressant, det är också någonting som skulle kunna vara underlag för mycket mer forskning och där man jämför det, vad blir effekterna? Alltså mår äldre bättre i kommuner där man har mer äldreboende och sämre i kommuner med mer hemtjänst, eller är det tvärtom? Vi vet inte, men det skulle man faktiskt kunna ta reda på, det skulle vara värdefullt att veta tycker jag när man ska utforma politiken. Och sen till sist så delar jag egentligen din uppfattning att jag tror inte att det finns en motsättning mellan mer evidensbaserad politik och idédebatt, demokrati, ideologi. Vi måste alltid ha en demokratisk debatt om värderingar. Vad tycker vi är viktigast? Målen, det kan man aldrig i något vetenskapligt sammanhang få svar på. Vad vill vi med politiken? Utan det är en fråga om ideologi och diskussion och värderingar. Sen när man har bestämt sig för vilka mål man vill nå, då kan vetenskapen säkert bli mer behjälplig med att hjälpa oss att hitta rätt instrument för att nå de målen. Och där är vi helt överens om att där kan man göra mycket mer. Det görs en hel del tycker jag, men som sagt, väldigt mycket mer kan göras. Ja.